framförallt hos Aventus. Idag ska vi meta. Vi ska meta ihop lite kräftbete till en kompis. Så häng på. Ha det gott. Hej. Det är så fort jag kommer vid sidan om den jävla skiten här ute så händer det inte ett skit. Händer inte ett skit när jag är den sidan. Va? Va? Byta upp mig kort, jag jävlar. Men när jag är där så händer det. Oj, nu ryckte det här igen. Fan, missade den igen. Försvann de nu? Ja. Varför ett tag ro du ju för fan i ett? Han är ju för fan inte mer än i det flötet för att han inte gick ner. Nej. Det kan ju vara så att det kommer stim och simmar förbi och sen så hittar han mat och då är det bara till att... Eller det där betet bara blir dåligt. Ja, jo, det kan det också. Men nu har jag något som är här toga. Mörd.
Och jävlar, han inte med en vända ryggen för så hög. Det var inga stora abborrar precis. Nej, det är jävligt många små. En hel del såna trä. Avbrutna grenar, skit. Det är de enda som tycker om att... Ja, ja. Det finns en hel del sådana. Bäst är det där vi. Åt det hållet. Ja. Då när strömmen går här på våren så blir det ut bakvatten. Så det hamnar alltid där. Ja, just det. Se om det blir något. Jag var där och tryckte lite. Vi var där och nosade lite. Han snodde nog masken. Nej, det gjorde han inte. Fan, det har dött av rätt bra tycker jag. Ja. Fan, ett tag var det ju hela tiden. Jävlar, det gör vi.
Nu jävla. Det är björkna. Ovanligt. Ja, men för fan. Han fastnade i kepsen i fläpen. Ja. Den har ju tagit sig snällt. Den har minst inte svalt. Nej. Ja, det börjar bli lite till kräftburarna du. Ja, för fan. Skulle få bara 3-4 braxar till. Ja. Det har varit lite roligt. Ja. Det är precis i kanten på strömfåran där sanden börjar. Det där jag har fått mest hugg. Ja. Inne vid vass. Ja, du ser, där går ju ut en liten... Ja, där ankarna är ungefär nu. Han kom ut på spetsen där. Du ser ankan. Ja, det är det. Precis där han passerar nu. Ja. Där har jag fått bra. Det här är ju sandbotten där. Ja, just det. Det är ju sandbanken som går ut där. Där har jag fått bra. Det har varit rätt bra där. Man ska inte kasta däråt i alla fall, för då bara fastnar man. Nej, precis. Inte fint. Det är en jävligt liten krok. Nu jävlar du. Nu var de på mitt där. Oj, oj, oj. Jävlar. Oh, jävlar va. Så då han, fan, spöten var på väg. Det var en liten björkna. Eller? Ja, det var modell större det. Ja, den var lite större. Hej. Yes. Ja. Jo. You catch a lot of fish. Nej, nej. Det ska jag inte vara. Bara fastnar jag. Där, perfekt. Åh, fy fan. Godis med. Jajamän. Tackar, tackar. Det var ju grävmat för någon dag sedan bara. Jaha du. Ja, det är jävla inte fel. Nej.
Det är jävligt, jävligt mycket folk i Isabå. Ja, har man ungarna med så blir det ännu mer. Ja, jag var ju där med själv. Jag hade inte Elvis då. Jaha. Sen var jag ju med, ihop med de helt gäng där på medborgarna och köpade allt. Åh fan. Vi var ju uppklädda och hela köret. Åh fan. Om man är inne i första butiken, ja, då får du köpa 10 för 100 där. Och... ja, klart det blir en hel del då. Ja, precis. Sen går man in i nästa, ja, då får du köpa 10 sådana plus dem för 100. Och... oh, det är lätt det blir lite för mycket. Ja. Så jag köpte en del till mig och sen så köpte jag en del till Sveriges hållet. Saab. Ja. Den, och den var jävla fin den. Ja. Det var som man ser att det är en Saab på riktigt. Precis. Den var jävla granne. Sen så givetvis har du tagit så jävla illa. Svalt till dig in. Vad gör för möte här med? Det är jag. Fan. Ja, det var riktigt fin så här. Ja. Det var riktigt guldig. Precis. Den skulle bara vägt ett kilo. Ja, det hade varit lite roligt. Jävla slemmiga jävlar. Det är nackdelen med mött. Och brax och sånt, de är slemmiga så satans. Ja. Det är den andra sarmen du tar. Ja. Men den här... såg man ju knappt att det var. Nej. Den första du tog var inte så guldig som den. Nej. Den hade bara nyanser av guld. Men det var ju ett riktigt praxet exemplar. Ja, precis. Helvete vad röna fina den hade. Det kan man ju ta nere vid... vad heter det? Det här Trollberget. Ja, just det. Det här är så in i helvete med sarv. Ja, det är likadant i salen på sina ställen. Det är mycket sarv med. Det är nog något större. Det var helvete vad det slakade. Det blev inte ens spänt, det bara slakade med en gång. Ska vi tro att det är en brax, tro? Ja. Eller så är det inte ett skit. Men det är tom krok. Det var en hungrig jävel. Ja, han var hungrig den. Den han var hungrig gör. Sätter på två maskar den här gången. Se om man kan väcka vaxarna lite.
Som sagt var, det var en jävla fin sav. Ja. Det är ju ett riktigt sånt praxexemplar faktiskt. Ja. Nu jävla börjar han komma. Hinner inte mer än i. Nej, men det är bra. Det är lite storlek. Ja. Fan, det börjar bli lite. Det är riktigt slaklina här. Ja, det är det. Det är ännu större beaktning. Ja, det är 10 sådana till. Det märks direkt när björkarna tar betet för det blir slaklina direkt. Det var likadant när jag tog den stora braxen, den var ju med slaklina direkt. Något redigt. Det är nog en brax. Ja, det är det. Det är en riktig jäkla stor björkna. Nej, det är en brax. Det är en bra brax. Ja. Åh, hej! Det var fan, den var jävla större än den andra. Ja, precis. Den är nästan bättre att laga på. Det har vi. Kolla här, han har varit på gädda på honom. Det här har vi våran catchy cook. Ja, det är ingen risk att den har slet sig, för han har satt sig i överläppen i det tjocka helvetet. Jag bara såg att spöet började spänna sig. Ja, precis. Då är det fler där ute antagligen. Då är de där ute. Nu jävlar har bongotrumman vaknat. Vad fan, det har ju blivit lite. Sådär. Det är för jävla skönt gung i det spöet när man får lite större braxa. Ja. I och för sig så är det ett karpspö, men det är jävla bra gung i det.
Maskarna åt dem upp, men inte... Men inte majsen. Jävlarna. Jävlarna! Jävla flur. Välkomna, eller ja, hoppas ni gillar filmen. Glöm inte dela, prenumerera, så hörs vi. Ha det gött, hej!